du. Jag går inte in på höjden, mitt höga styre här. Nu måste jag sänka det varje gång då. Husbil, eller jag är här och jag ska faktiskt göra någonting som jag aldrig någonsin har gjort förut. Jag ska göra en så kallad unboxing. Jag tror jag var i 30-årsåldern kanske när det var populärt att man skulle göra unboxing på sina grejer. Man köpte tekniska prylar. Jag har inga tekniska prylar att unboxa här, utan vi har ju varit på IKEA. Om ni har följt våran videoresa så har vi varit på IKEA och handlat lite grejer till våran husbil. Och det tänkte jag att jag skulle plocka upp nu. Så det här kanske är fullständigt ointressant för de allra flesta av er. Men jag tänker, jag gör det ändå. Och jag kan bara tala om att jag börjar med detta. Det här var ju något roligt som vi fick av Erikssons husbilar när vi kommer att hämta våran husbil. Det kommer med fin, sån här fin kava och glas. Och på de här glasen så står det naturligtvis Erikssons husbilar. Jag låter dem stå där igen för jag vet inte riktigt vad jag ska göra av dem. Än. Nu har jag en katt som håller på och jobbar sig. Ska jag se att jag satt på mikrofonen också. Ja, det hade jag. Det är en katt som sitter där ute och bara gnäller. Så jag ska bara släppa in honom. Vad är det, Gråis? Kom då. Jag är lite nyfiken nu. Det här var en grej som vi köpte, några grejer som vi köpte på IKEA. Lite nya bakskålar från, jag tror att det kommer från, kan vara Rusta eller ÖB. Nya glasunderlägg. Flaskborstar, superbra. Ska ta en in till huset också. Sen köpte vi en sån här. Sen har vi hemma in till huset. Man fyller upp diskmedel till en viss gräns. Ja. Nej, Grois. Ner. Gå ner. Gå ner. Där kom det. Man fyller upp då diskmedel i den här till en viss gräns och sen fyller man på vatten och sen så pumpar man liksom upp en färdig skummat material. Den står väldigt käckt så här bredvid. Kanske inte det syns, men okej. Sen hade vi lite sån här specialgalgar när man ska hänga tvätt, tänker jag. Lite fler såna byttor till flingor. Och ett nya madrassöverdrag som vi ska lägga på sängen. I husvagnen hade vi centraldammsugare, vilket var extremt lyxigt. Det har vi inte nu, men det gör ingenting. Men det här, den här har vi nu. Vi kommer behöva någon annan typ av dammsugare sen, men så länge så använder vi den här. Lite fler nya galgar som inte väger så mycket. Nej, övermätt heter den här. Det är någon sån här silikonöverdrag som man sätter på burkar med matrester och sånt. Och sen köpte vi lite såna här plastgrejer som man kan ha i badrumsskåpet. Jag vet inte om det passar den, så jag ska testa det nu. Se om de passar i badrumsskåpet. Annars så kan man ha dem precis var som helst egentligen. Och får de inte plats i husbilen, ja, då har vi dem inne i huset. Det var de grejerna. Sen har vi en massa saker som vi hade, som vi har tömt från husvagnen. Och de ska hämta nu. Ja, men det är ett stort garage, men ändå också mycket grejer som ska in. Så att, två cyklar är utmaningen nu. Vi ska prova, första gången vi provar. Gråisk kollar också när det går. Att det är bra för Gråisk brukar jag ofta inspektera först. Liksom. Är det okej, Gråisk? Nej, men oj, vad fan väger nu?
Nu stänger jag luckan här, jag öppnar den. Jag kommer behöva till spännrämmar och sånt. Jaha, det är såna, kolla. Lite förvaring där. Och nås från sängen. Jag tror att jag ställer in cyklarna först och sen lägger in de andra grejerna. Tror du om det? Spänn. Plast. Ja, det är kanske små grejer där. Men jag ska ha in stora backar också. Mycket som ska in som är i garaget. Det var elgrejer, det behöver aldrig. Ja, en grej ska jag visa dig sen. Finns det en sån här huvudavtappningsgrej? Okej. Skickar in det. Måste jag sänka den varje gång då? Jag tror att jag är så himla lång. Vi bara böja där. Vad ser du? Ja. Det är två insex där. Jag kan bara sänka den. Okej. Verktyg gäller med sig då alltid då. Jag tänker bara din är låst sen också. Trångt med det här tror jag. Inte lika stort som det var någon tiden på Laika. Det går inte heller in i höjden. Åh nej. För stora cyklar helt enkelt. Ring Edvin. En son som är cykelaffärsägare. Nu ringer han. Jobbar han? Vet inte. Förmodligen. Hallå. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Jobbar du eller? Ja, okej, okej. Okej. Du, bara en liten snabb fråga. Anna-Karin har ju den här Monark-cykeln då. Ja. Om man ska sänka styret eller så, är det den där som är uppifrån då, eller är det... Ja. Det är också en plugg ovanför den. Jo, det är den. En plugg där. Ja. Jag undrar efter den. Den får lossa på en expandbult där. Den får lossa på en hel. Nej, och då... 3-4 varv. Ja. Yes. Ja, jag testar. I will test. Ja. Bra. Hej, hej. Jag ska kolla om jag hittar en sån då, sexan. Okej, vi förstår att jag har ett litet problem där ute. Det var lite tråkigt, men det är inte så mycket att göra. Utan man får helt enkelt sänka styret och sadeln när man ska incykla i garaget. Vi hade vår förra husbil var nog lite högre. För det här, eller den var lite högre. Vi lyckades få in cyklar och annat ganska lätt i den. Men okej, här är toaletten. Och där är toapappershållaren. Är det en man som har kommit på att den ska sitta där? Det är väldigt svårt att vända sig om när man sitter här på toan. Och för att kunna nå det här pappret här. Ja, det hade varit bättre om den kanske suttit någon annanstans. Men nu är inte det här för toaletten utformad på det sättet. Så. Det här
Lilla Frodet. Hoppas vi kan slippa det. Här ska jag cykla på plats. Som man lastar med såna här grejer. Det är den där svarta lådan. Det är sån här verktygs, Fiat verktygslåda. Mm. Ska den verkligen stå under? Du frågade han det när vi var där om du kommer ihåg. Då svarar han dig. Mm. Men mitt minne är bra, men det är väldigt, väldigt kort. Okej. Okay. Ja, den får jag stå där. Men här kommer jag behöva ha lådor också. Så den här får nog vara jämte cyklarna. Så, typ. Så kommer lådor här. Får det nog vara. Så bara kolla hur lång en cykel är. Vi ställer en cykel jämte här. Men jag går in. Ja. Nu är det äntligen dags för oss att köra vår premiärtur med vår nya husbil. Ska vi mysigt installera oss lite igen och kolla tvn hur den funkar och ringa hem och kolla att allt är bra hemma. Levi ska ha lite kompisar hemma, så vi får ha lite koll på dem där. Så att inte, vi i alla fall inte städa huset innan, utan vi lär få städa efteråt. Jag skulle ha haft ett kilo, tror jag. Ett halvt. Nej, ett halvt. Men, åh, men ja, inga, det är bara färska du har, eller? Vänta, ska jag båten. Vad kostar den, sa du? 398. Vänta lite då. Kära någon, 398. Det är svangdyrt. 398 kronor kilot. Hur mycket ska vi ha? Ska vi köpa frysta, men då blir det ju så krångligt med... Köp ett halvt kilo då. Eller ett... Köp ett halvt kilo. Men jag tar ett halvt då. Halvt kilo får det bli bra. Vad sa du? Jag tänkte vi skulle stänga lite tidigare. Jaha, okej. Okay. Bröllopsdag idag, vet du. Oj då. 1 april. Jag tycker det är skämt. Först, bröllop på 1 april? Ja, det är idag. Ja, det är då. Ja, säkert skämt så då. Men varför gifter man sig en fredag? Ja, det vet du. Fråga själv. Okej. Okay. Men du, vi behöver någon slags romsås eller något också. Det har du, eller? Romsås har vi, ja. Ja. Nu är det Lysekils dialekt, så det heter duga. Femmorna, 50 gram. Ja. Vi kan gå. Ja, där hade vi ju ett par riktiga godingar. Jag vet inte om du fick fastna där. Okej, ska jag hjälpa till alltså? Mm. Stoneheart. De hälsar så mycket. Ja. Mm.
De undrar om vi var ute på vår första tur med husbilen. Ja, så. Kan vi sätta dit den där, va? Ja, ska jag. Alltså, när man kommer tillbaka till det här tjafset. Vid parkering. Jag står och vinkar ditåt. Och han bara, han lyder inte det. Han gör inte som jag säger. Nu försökte jag få honom att byta att jag backar.